Då ska vi se. Då ska jag visa att den här vinkeln är 30 grader. Och då tänker jag använda den här egenskapen att den här vinkeln som finns här, X. Och den här vinkeln som finns där. De är lika stora eftersom de är likbelägna. Så jag skriver så här att likbelägna vinklar. Är lika stora. Så. Och de här båda sidovinklarna då tillsammans. De är 180 grader. Eftersom det är ett halvt varv. Och sidovinklarna. Tillsammans. Är 180 grader. Alltså så får jag 150 grader plus x är lika med 180 grader. Jag subtraherar 150 på båda sidor så får jag att x är lika med 30 grader, vilket skulle visas.